Starten! Starten! Kom igen, Axel! Gör det tillsammans, alla hjälps åt. Yes, please. Tänk på starten och tryck på. Yes. Vi måste starta ordentligt. Det är bra. Gå inte och vänd. Full fot på starten. Kolla dumma. Kolla dumma nu. Jag är minst lika trötta som er. Fattar du det? Kom med! Kom igen, hårdare! Kom igen, hårdare! Kom igen, hårdare! Bättre start nu! Torgel, nu! Nu börjar nu, Hovar! Med nu! Våga! Ut i bakgrund! Hold on, you're doing good, man.